försöka upptäcka. Jag antar att det här är templet. Guldet? Eller hur? Det måste vara här som guldet är gömt. Allt det som inkefolket samlat finns här. Men kom ihåg, vi utforskare, inte skattjägare. Nej, det gör vi inte, men Alejandro gör det. Så vi måste snabba oss. Kom igen, jag vägrar komma sist.